ett roligt fucking år, man. Vi hade den bästa sommaren Sverige haft på 2235 år. Och hur reagerade Sverige den här sommaren? Det var varmt. Första gången vi kom över 10 plus grader i hela Sverige. Det är för varmt! Det var varmt. Men det är för att det var sommar. Alltså folk fucking kollapsar för den här skiten och grejen är, jag vet, det kanske vissa som kollar på mig nu, men Ahmed, ja, alltså Lina, vi ser ju klart och tydligt att du är lite mer anpassad för värme än vad vi är. Lyssna, jag är från Rågsved. Det mest exotiska med Rågsved är att vår pizzeria har en pizza med banan på, punkt. Jag är inte mer värmeanpassad än någon annan. Skillnaden mellan mig och er, det är såhär, jag kommer ihåg hur fucking kallt det här Piggelinlandet kan bli. Bro, vi hade minus 40 en vinter. Minus 40 är inte okej på en termometer. På mitt konto, jag vet hur jag ska hantera det. Inga problem. Men fucking folk skyllde på allting, men ja, men det brinner i skogen! Det brinner i skogen! Och? Lyssna, jag vet inte om det är för att jag är från Rågsved, men där jag kommer ifrån, plantor som brinner, inte ett problem. Tidigare någon har löst det.